Vi hälsar hjärtligt välkomna till ett Fjällstugan special där vi har kameratips på menyn idag och vi säger välkommen Martin från Panasonic, kameraguru. Tack så mycket. tackar. det okej om till kameraguru? Ja absolut, tar jag gärna emot. <laughs> Berätta om din roll hos Panasonic. Jo, jag är produktspecialist och tidigare så har jag varit även ambassadör då ganska länge för Lumix teamet. Så jag har jobbat nu med Lumix i närmare tio år. Mm. Och de senaste fem åren så har jag jobbat som produktspecialist och supportat både business to business och konsument. Mm. Jättekul att ha dig här för att... Ja, att vara här. Skidåkning är ju en idrott där det är mycket kameror men det är ja. inte alla som vet hur man använder dem. Inklusive det mig. Det är inte så mycket heller liksom. <laughs> <laughs> och dessutom så har vi ju Klas Rockberg, även kallad Klas Kula. Det är han som ni brukar höra att jag pratar med och han brukar vara bakom kameran. Men nu är du framför kameran Klas Rockberg. Mm, spännande. Berätta nu med egna ord vad du egentligen gör hos oss. Ja, det här är en helt ny värld. Att sitta på den här sidan av linsen så att säga. Jag brukar ju stå bakom och fota och filma och knapra på datorn eh, och ta fram alla bilder i det här programmet som vi spelar in annars. Men nu har vi här dels en produktspecialist, mm. bara det kittlar jag lite, och en buffé av eh, kameror som vi tänkte dyka in lite. Mm. Jag tänker att om vi ska börja med liksom det, det mest basala. Och jag menar, det är ju, jag menar, kameror finns ju både för filmproduktionen men också de som tycker att ja, det vore trevligt med bilder på semestern i Kreta. Mm. Vad, vad ska man, som startpunkt, vad ska man tänka på just vid ett kameraköp? Ja, först och främst kanske att inte köpa på sig något som man inte verkligen behöver. Det tror jag är det första nästan man gör fel om man, om man har lite pengar och tänker att nu ska jag satsa och så kanske det inte riktigt blir att man använder grejerna eller så blir det för stort. Framförallt då, storleken är ju alltid en faktor för att eh, få med sig grejerna, använda dem eller inte använda alls. Verkligen. Eh, man har ju fått det häftiga visdomsordet att den bästa kameran är den du tar med. Mm. Ah. <laughs> och man kanske inte tar med en kamera som, som väger x antal kilon och har ett väldigt stort objektiv när man ska till stranden med sina Småbarn liksom. Så att... Verkligen... Det är nästan som kylskåpspoesi här. Den bästa kameran ja. där man tar med sig. <laughs> Exakt! Hänger om för sängen. Ja. Uh, nej men det är ju, ligger ju extrem sanning i det. Därav mm. är ju mobiltelefoner så populära. Kameramodeller om man får säga så. För att du har dem ju jämt med dig. Mm. Uh, men jag tänker att vi dyker in här i, ja, i våran kameraarsenal. Uh, den minsta kameran vi har här då, en Panasonic Lumix GX-880. Eh, ska se, vi får upp lite specs mm. här på den. Martin, du kanske kan bara jo. kort berätta vad, vad det här är för något? Det här är ju en väldigt liten lätt systemkamera med alltså utbytbar optik, betyder ju det att den är systemkamera. Och den har en skärm som man kan fälla upp på det sättet så att man kan se sig själv. Selfie. Perfekt, strandselfin och även film såklart, så mm. man kan ju filma sig själv också på det sättet, eller andra. Eh, och i och med att det då är utbytbar optik och eh, delar samma system som vårt andra system i stort så kan man också byta optik mellan. Väldigt lätt då. Varför behöver man byta optik? Det är ju för att utveckla sitt fotograferande och byta vyer så att säga. Antingen kanske man vill köra väldigt vidvinkligt eller så vill man ha ett långt, stort teleoptik som här och, och få en, en inzoomad bild på verkligheten. Så det är ju den unika möjlighet man har med systemkamera att byta emellan och köpa sig in i systemet. Gud. Och som en parallell då till, till vad jag gör mest så är en skidbacke och fota när det är vinter och det till exempel är en störtloppstävling. Man får inte stå jättenära portarna. Med då ett, ett väldigt kort eller ett litet objektiv med inte så mycket zoom så kommer man inte så nära så det blir en liten prick bara som åker. Det är därför man ser de här sportfotograferna med de extremt stora optiken, mm. eller objektiven. för att du, du kommer inte, det måste till. Du måste stå 100 meter från käppen och kunna zooma från håll. Så optik när ni pratar optik, då är det alltså objektiv exact. i, i folkmun? Ja, precis. Du ja. ja. får tänka lekman här. Ja. Vi måste ja. sänka äh, djurnivån ner till <laughs> lekman. Men det är klassiskt, det står tre, fyra stycken, eller kanske 50 stycken om det är en fotbollsmatch, med liksom nästan en meter långa objektiv. Men då kanske de tar en bild på målvakten på andra sidan planen. Mm. För du kan ju heller inte hinna springa runt planen. Du är inte snabbare än Messi. Och inte snabbare än Felix Monsén heller. Mm. <laughs> Så att det gäller ju att, att ha kameror till, till ditt ändamål. Mm. Säga. Du var inne på systemkamera. Mm. Förklara för mig som är ytterst begränsad kunskapsmässigt, vad innebär egentligen en systemkamera? Mm. Ordet egentligen systemkamera, det är att man bygger ett system. Det vill säga att det är inte bara kameran utan det är någonting runt omkring. Det andra tillbehör till kameran som bygger upp det här stora systemet. Eller stort eller litet system kan det vara. En systemkamera har ju alltid löstagbar optik så att du kan byta till en lång eller kort optik till exempel. Då. Eller ljusstark, mindre ljusstark, lätt eller tung. Men också så i det här systemtänket så finns det också då tillbehör runt omkring, det finns blixtar och finns väldigt mycket man kan välja till. Och så finns det också olika system som man kan ha, vissa system då som har små sensorer och man kan ha stor bildsensor som blir ett större system rent fysiskt. Men så finns det också då det som har nu blivit en väldigt stor trend här med spegellös systemkamera kontra då spegelreflex systemkamera som vi har sett i urminnes tider och som, jag ska inte säga på väg ut, men det har blivit ett teknikskifte där spegellöst har tagit över väldigt stor del av marknaden. Och vad innebär det rent konkret? Då? Det innebär... Det? Ja, jag kan visa lite enkelt här hur det fungerar. När man tar loss optiken på en kamera så har man på en spegellös sensor det första man ser. Nu ser vi inte sensorn på den här för den har en sån här liten skydd för men vi kan titta på den här. Ja, där har vi samma skydd. Jag kan ta den här då. <skratt> <skratt> man har stängt av den där utan batteri tror jag. Här ser man då sensorn exponerad. Ja, ah, fattar. Och i och med att man då har plockat bort det som annars i spegelreflex då är ett stort hus med en spegel som speglar upp bilden upp till en optisk sökare. Okay. Så har man nu plockat bort allt det. Till fördel för mycket andra tekniker istället. Så man använder sensorn och om man då har en sökare, man måste ju inte ha en sökare, den här har ju bara en skärm som sökare. Men har man sökare där bak så är det alltid en eh, tv-skärm så att säga. I en eh, spegellös kamera. Så vem, för vem vänder sig då GX880? För nu har jag den här en anledning, vem passar den? Skulle jag säga? Den passar ju jättebra till den som är eh, bloggare, eh, fritidsfotograferar, eh, Främst vlogging och blogg skulle jag säga. Mm. Just för att man då har den här uppfällbara skärmen och den lämpar sig väldigt bra just i det. Och även den som kanske såhär, hmm, ja det är ju kul att kunna byta optik. Men jag vill ju mm. kanske inte köpa ett ett kamera, byta objektiv ska jag säga. Ett kamerahus då för kanske 15 000 mm. det första man gör. Det är en, en, en brant startsträcka. Ja, mm. så det här är ju mer av en, en, ett insteg till de tyngre grejerna så att säga. Mm. Det här är börjar. <laughs> för här oh. kan du ju, på den här kameran, <laughs> kan du faktiskt sätta på mm. det här objektivet. Okay. Vilket jag gjorde i helgen. Vi ska se om Axel kan slänga upp den Just bilden. Så. finns en GX880 vs S5. Titta! Mm, okay. Där står wow. jag alltså i princip på exakt samma ställe. Men en bild är då tagen med den här kameran, med ett väldigt stort objektiv. Och den andra bilden till höger är tagen. Och för oss, är lekmän, här då, och från oss lekmän då, så att jag, ja, men det där ser väl ganska snarlikt ut? Vad är det som framförallt särpräglar? Ja, eh, om vi då ska gå in på lite tekniska detaljer. så att Den här kameran eh, har en sensor som heter mikro 4.3. Den fysiska storleken på sensorn. Den här kameran har en sensor som kallas för fullformat. Vilket gör att själva sensorn inne i kameran är lite större. Och Det som gör då kan vi se om man kollar riktigt noga på bilden. Eh, den till höger, träden bakom åkarna, åkaren är lite suddigare. Än på den till vänster. Det kanske inte syns om man... Ja, jag förstår vad du menar. Ja. Varför vill man, eller vad är fördelen för mig som fotograf? Och, och det som görs då är ju att... Eh, Åkaren i det här fallet, som jag vill ta bild på, står ut lite grann mer från ah, okay. bakgrunden. –Separeras. Liksom. Exakt. Ah, okay. mm. Det är det som kallas för ett kort skärpedjup. För precis bakom åkaren så blir det snabbt väldigt suddigt. Gentemot den åkaren till vänster så ser man mer av, av staketet och eller nätet heter det, och träden där bakom. Eh, och just i det här fallet kanske inte det spelar så stor roll. Men det finns andra situationer där man vill kunna separera Kanske ett öga eller en hand. Eh, eller någonting annat, en produkt mm. kanske. Eh, mot bakgrunden så att det sticker ut lite mer. Men hur, bara kort om GX880. Hur lättanvänd är den? Eh, väldigt eh, lättanvänd och det är ju det som är tanken. Mm. Det finns inte så många liksom, knappar, fysiska knappar på kameran. Att driva bort sig på? Exakt. Okay. Eh, så att det är en väldigt bra insteg. Eh, skulle jag säga, för i en systemkamera i och med att du kan sätta på så många olika objektiv. Mm. Eh, och Sen när du känner att hmm, ja, jag skulle nog kanske vilja ha eh, vissa funktioner, då kan man liksom bara köpa ett nytt kamerahus. Okay. Eh, väldigt prisvärt. Mm. Och det är också så faktiskt om man ska liksom hårdra det rent bildkvalitetsmässigt så är det inte så jättestor skillnad på den minsta systemkameran i det här Micro Four Thirds systemet och den största våran eh, spegellösa kung här i micro Four Thirds som är den här GH5 då. Som har i princip samma, snarlik sensor. Så mm. att det skiljer inte jättemycket. Så det är en jättebra insteg för man får ju möjlighet att göra alla de här avancerade grejerna som man läser i fototidningar och så. Liksom. så att det är mer kanske sport och sånt som, som du håller på med. Det är ja. inte kanske just GX 880, det första du använder i backen. Så, Precis. För Men om jag då har en smartphone för mm. alldeles för mycket pengar Behöver jag verkligen en systemkamera också? Jag skulle säga att eh, om man börjar med att tänka så här, hur ofta sätter du din iPhone på en stativ? Eller en äh, smartphone? Någon? Aldrig. <laughs> <Nej>. <laughs> och det, nu, nu är det inte jätteofta vi kanske sätter de här på stativ heller, men det visar lite grann på den möjligheten och de, den typen av användare man har med en telefonkamera kamera, en smartphone kontra en systemkamera eller kompaktkamera. För du har liksom de här lite mer möjligheten att skruva fast den i någonting, du har eh, lättare för kontroller och såklart då, det som är nyckeln i alltihopa, det är sensorstorleken. Right. Så Även det... om det är en ganska liten sensor i Micro Four Thirds, jämfört med den jättestora sensorn i Full Frame så är den ju relativt sett mycket större än den i en telefon. Man ska ju också, det finns ju extremt många sådana här Youtube-filmer där det står att jag har tagit, äh, gjort en fotoshoot med en iPhone. Och man börjar säga, ja okej, okay, ju... varför ska man ha någon annan kamera? Liksom? Men så börjar man bryta ner hela deras video. 1. Det är en professionell fotograf som tar bilden. 2. De står i en studio med massor av lampor. 3. De har en professionell modell som de tar bild på. Jag vill gärna se att någon kliver ut i en snöstorm med en iPhone och börjar liksom fota störtlopp. Så att man måste, ja exakt, man måste ju vara lite kritisk där också. Det är ju en jättebra kamera, det är det inget snack om. Ja. Eh, men framförallt de bilderna som kommer ur en iPhone är ju en bild på en solnedgång. Eller eh, på ett snöigt berg. Liksom. Det är Inte jättesvårfotat. Nej, jag menar det, det, det blir ju bra nästan hur en vrider och vänder på det. Men ska du hela tiden leverera bra bilder oavsett situation så behöver man saker som, som funkar. Mm, mm. Eh. Om vi ska gå vidare i stegen. Ja, vi tar ett hack upp. Ja. Eh, G100. Och då tror jag att vi har en, en liten kort film vi kan rulla. Ska se om Axel hittar den i datorn där inne. Precis. Den här är ju inte väsentligt mycket större än GX 880. Det den har är en skärm som så här kanske, viks upp sådär och kan flippas. Jag tycker personligen att det är lite skönare att kunna vika in skärmen mm -hmm. så att den skyddas lite grann. Och Sen gillar jag även att jag kan hålla den enklare vid min navel nästan när jag filmar och fotar. Den här har lite fler knappar och rattar fysiskt på kameran så att du enklare kommer åt snabbare funktioner. Eh, samma utbytbara optik. Eh, du som produktspecialist kanske har ännu fler specialgrejer? Ja, det finns en lite, lite extra kul grej just med G100 som den är faktiskt helt, helt unik med i våran lineup. Eh, den har några mikrofoner inbyggt. Som eh, i första anblicken när man tittar bara så här på kameran så är det två stycken små hål här vid varsin sida utav eh, den här bumpen här. Eh, men de här mikrofonerna är, det sitter faktiskt en till här, eh, en tredje så Man har två mikrofoner där fram och så sitter det en liten mick där bak. Eh, och de tre mickarna tillsammans de eh, ingår i ett system som kallas Ozo Audio. Så det är alltså det systemet som finns i den här kameran som kallas så. Eh, och det är en teknik som gör att man kan eh, rikta ljudet. Så att Mikrofonerna kan bli som riktbara eller rundstrålande. Okay. Så det innebär i praktiken att om du, om du fäller ut skärmen så kan den till exempel känna av att nu är det selfie på gång här. Då riktar den de här mikrofonerna bara framåt. Den här gör det automatiskt? Ja, helt okay. automatiskt. Mm. Du kan ställa om du vill ha automatik eller om du alltid vill köra surround eller alltid vill köra bara framåt eller bakåt. Och om du gör så och sen kanske då filmar, står bakom kameran och pratar om det du filmar, då vill du att den ska riktas bakåt. Mm. Och då kan du få den till att göra det automatiskt också. Och det gör att du skärmar av väldigt mycket störande ljud runt omkring som annars kommer in väldigt mycket i sådana här mikrofoner som inte har någon riktverkan. Så det är en jättespännande teknik och fått väldigt goda recensioner också i, ute i press. Vem lämpar sig den för? Den är ju kan man säga, väldigt riktad mot specifikt vlogger. Mm. Alltså den här vloggande fotografen som, som filmar eh, väldigt mycket och lägger upp på YouTube och sociala medier. och så, mm. Men också såklart eh, vilken fotograf som helst som vill ha en, en, en smidig eh, kamera som är liten och lätt och som har väldigt många funktioner. Mm. Så det är också en jättefin stillbildskamera. Eh, samma lite grann där som GX 880, att man har ju inte den hastigheten som man har i GH5 och eh, våra andra modeller. Men, men en väldigt, väldigt kompetent liten kropp som dessutom har de här lilla extra bonus då med mikrofoner och vloggingen. Eh, det man får på den här också är ju en, en, en sökare. Mm. Och vad är en sökare? Det är den du kollar i. Ah. Så att du kan faktiskt kolla i sökaren då istället för bara att bara kolla på skärmen. Just det, I den kollar du i displayen och här så Exakt. kan du börja med. Exakt. Eh, det är väl lite vad man tycker själv. Jag tycker att ibland är det enklare att kolla i sökaren för att du blir mer fokuserad på det du ska se och är det väldigt starkt solljus så blir du inte bländad på samma nej, sätt. Nej. Du ser liksom mer exakt vad du ska ta för bild. Men det är ju lite personlig preferens också. Och Det är också väldigt generationsbetonat det här. Har man ju sett som fotograf som... Man träffar ju på väldigt många fotografer som aldrig skulle kunna tänka sig att använda en kamera utan sökaren. Medan vi då med våra spegellösa kameror har ju möjligheten att växla precis när du vill så att det är ju mer en tyck och smak. Är det en bra skärm till exempel, jätteljusstark skärm så funkar det ju att köra ut i solljus också. Mm. Ofta är ju det kanske problemet, att man inte ser bilden för att det är för mycket solljus. Mm, just så. Och där är det är faktiskt skärmen i G100 är lite, lite speciellt kul just för den har den starkaste ljusstyrkan i, tror jag, någon kamera som jag har. All right. Vi går vidare ja. med en kamera som jag känner igen. Från... Ja, exakt. Den ja. här brukar jag hänga på dig. Ja, <laughs> det är det. här trivs vi. Ta den här. Det här är ju då GH5. Jag tror faktiskt att vi har en liten film vi kan dra igång där också. Mm. gh 5 alltså, och vad är det som är... För den är ju större, så rent respektingivande så inser man att okej, okay, här är något annat. Men vad skulle du säga är den största skillnaden när vi nu kliver upp ytterligare ett steg? Det är framförallt då eh, det som gh 5 är känd för i hela user community kan man säga. Alla som jobbat med GH5 vet ju att den är extremt kapabel just när det gäller video. Mm. Sen är den också en väldigt, väldigt bra stillbildskamera som man lätt glömmer eftersom det pratas så väldigt mycket video om just go 5 eh, Och det kan nog du intyga, att det är en väldigt trevlig stillbildskamera också. Ja, verkligen. Det vet ju du framförallt mm. som har tagit många bilder med den här. Men Den, den största skillnaden mot de här två lite mindre då, är ju att det finns fler knappar, mm. om man så vill säga, och rattar fysiskt på kameran, vilket gör att du behöver inte in och dribbla i en meny för att ställa om eh, vissa saker. Till exempel ja, autofokus, manuell fokus, slutare, bländare. Allt finns inom räckhåll direkt. Det märkte jag ju när jag skulle fota med de här. Att, mm. Jaha, eh, vart är den ratten då? Nej, då måste jag in i menyn. Ja, precis. Och Står du då i, i en skidback eller på en fotbollsmatch då har du inte mm. den tiden. Mm. Alltså, det, det finns inte en sportmössa. Eh, så det för mig är ju den största skillnaden. Sen är den ju såklart större. Uh, men ibland kan det också vara ganska skönt för att du får lite tyngd i den så att det blir mm. mer stabilt bara av det. Uh, snabbare serietagning mm. för sportfoto. Uh, bättre kvalitet i, i filmningen. Fler valmöjligheter. Uh, bättre slow motion som vi använder mycket. Mm. Så det mm. finns ju mycket. Det här är ju ett, ett stort steg upp så att säga. Det här kanske inte är en kamera du, du vill börja med att släpa till stranden för att du vet att pff, de där får ju nästan plats med fickan. Mm. Men om vi säger att jag är eh, småbarnsförälder, eller småbarnsförälder, säg att jag har ungdomar som är 12-14 och jag vill kunna dels ta lite så här härliga semesterbilder och så vill jag kanske kunna filma när de åker i backen ur liksom, utbildningssyfte. Är det hit jag ska eller kan jag stanna på steget innan? Vart någonstans? Ja, eh det har faktiskt ett bra exempel här på film. Vi ska se om, om Axel där ute i kontrollrummet kan dra upp den som heter GX880 understreck G100 GH5. Nu säger du bara siffror som vi ska på Ja, med. Här kan vi se, eh, Är du då filmat samma åk med de här olika kamerorna. Eh, bara för att få se skillnaden. Där händer ju någonting. I, i stabilisationen. Mm. Och det, här är ju in, det här är ju bara skulle jag vilja säga Dels för att det kanske blev lite spårigare i snön efter varje åk, men mycket av det här har att göra med tyngden i kameran. Nu får mm. ni se en stor skillnad här. Ja, det här är ju helt sinnessjukt. Nu <laughs> ja, blir det ju faktiskt väldigt greppbart. Bara för ja. att kameran är tyngre. Okay. Mm. För i den här g 100 finns det, nu ska jag faktiskt överlåta till specialisten här, mm en bildstabilisering som är likvärd GH5an? Eh, inte riktigt, vi har fått skala ner den lite eftersom okay. den så pass lite och lätt. Mm. Så, eh, den har en femmaxlig bildstabilisator men det säger inte allt. Eh, den har alltså en 5-axlig stabilisator ihop med eh, stabilisator som finns i optik. Så att om du har optik med stabilisator då kombineras den med en slags elektronisk 5 bildstabilisator. Det är så den funkar. Eh, i go 5 som är ett mycket större, rymligare hus så finns det en rent fysisk fysiskgyrostabilisator eh, som är i världsklass. Där hela bildsensorn sitter upphängd i en ganska stor, tung konstruktion. Som också är rörlig med magneter så att sensorn rör sig hela tiden för att kontra eh, de här rörelserna man mm. har då när man åker i backen eller sitter i en bil och filmar till exempel. Så att det, det gör jättestor skillnad och det är precis det vi ser här. Jättebra exempel. Perfekt just för att liksom visa på det här. Ja, du kan få ganska stadiga fina filmklipp där också men här blir det liksom helt rock Som att man hade en steady så nästan. Mm. Sen ska det ju sägas att det finns ju såklart en del faktorer. Är det helt nypistat, mm. det är en förhållandevis bekväm lutning så är det klart att det går att få stabilare bilder med de där kamerorna. Men det som är intressant är ju att nu var det ju kanske inte helt perfekt nypistat. Eh, därav den stora skillnaden. Så att Det är ju lite det man betalar för som jag var inne på innan. Det levereras bilder i 9 av 10 fall. Mm. Mm. Eh, Medan med de här kamerorna så, så kan du kanske inte få den typen av bilder om det inte är perfekta utomstående förhållanden. Precis. Men om vi säger att skidåkning är min passion, jag har fått skattåterbäringen, nu händer det, nu ska jag köpa kamera. Så jag... Är det rimligt att jag börjar i den lilla ledden, med minst med GX880 och sedan jobbar mig uppåt? Eller kan jag, om jag är tålmodig, investera i en GH5 och lära mig därifrån? Eller vad rekommenderar ni? Har man aldrig hållit i en, i en får man säga, riktig kamera eh, innan, men känner att jag vill ge den en chans, för att det är ju samma... Alltså, grundkonceptet är ju likadant. Mm. Om du har en liten kamera eller en stor kamera, det är samma ljus som kommer in i den. Mm. Mm. Det är samma liksom basfunktion för att ta en bild. Sen finns det ju bara lite mer funktioner eh, på de dyrare kamerorna som passar mer eller mindre. så. Eh, jag skulle säga vill man liksom investera tid i det så köp en, en typ GH5 men mm. känner man så här hmm, ja, jag vill nog helst ta kanske bilder på stranden och fota i backen. Mm. Köp då en, en mindre kamera och kanske köp ett till objektiv. Mm. Eh, för att sen då kunna uppgradera själva kamerahuset och behålla objektiven. Mm. Precis. Eh. Och hur länge håller en GH5? Liksom? Om jag använder den förhållandevis flitigt? Det här är ju en riktigt, riktigt robust kamera som klarar väder och vind och vatten och, och snö och allt. Liksom. Så att Mer hållbar kamera tror jag knappt man hittar på marknaden idag. Så ska man ha något som verkligen håller och som man kan verkligen ha ute i ur och skur och i ymnigt snö, snöfall och så, så är det ju upp till GH5. Mm. Där då G100 och GX880 inte har den säkringen, inte den packningen, liksom, så den är inte tät på det sättet. Mm. Sen finns det en annan liten detalj också som kan vara bra att tänka på just där om man då Uh, tänker köpa den här som en nybörjare så, så finns det faktiskt, även på go 5 så finns det ett fullt automatikläge som heter IA, som heter på alla våra modeller. Även upp till full modellen här och våran absoluta värsting. Så IA gör ju att, ja du behöver inte kunna så jättemycket egentligen, alltså det finns mycket knappar här att välja på. Mm. Men <laughs> uh, om du sätter den på IA så väljs väldigt mycket av det bort. Okay. Man till och med gör om funktionen på många knappar. så att Till exempel det är som exponeringskompensation, det blir lite enklare ikoner för att ljusa upp eller mörka ner bilden. Och så, där då. så att IA-läget skulle jag säga, det gör ju att du kan köpa vilken av de här som helst om du har pengarna. Mm. Och man brukar ju säga lite taskigt att “poor people pay twice”. <laughs> och, alltså, så är det lite grann här, att om man, om man siktar efter den här och inte köper den bara för att man tänker att man kanske inte klarar av med den mm. så kanske man slutar här ändå ja. till slut. Det finns en hjälp på vägen. För jag tänker mig också just det, om man då investerar i en sån här och sätter fram emot mm. det, men det, är ändå, det är ju lustfyllt det köpet. Ja, och, ja, och sen absolut. då och så kommer man till den vissa verkligheten att jaha, nu måste jag liksom mm. gå en kvällskurs i kamerateknik för att jag ska kunna ta den här semesterbilden. Mm. Mm. Då finns det en hjälp på vägen. Då. Sen absolut. ska det ju också sägas att bara för att man håller i, i, en, i en bra kamera så blir det ju kanske inte nödvändigtvis fina bilder direkt. <laughs> det är ju det är lite som att man skulle sätta sig i en formel 1-bil. Alltså bilen är ju extremt bra men jag kan mm. inte ta första kurvan för jag vet inte ens gasen sitter. Mm. Och nyckeln tror jag är att ta mycket bilder och kolla på dem i datorn för att mm. då får du ett tänk som inte går att förklara till någon. För du, du kan inte säga till någon, ja, du vet ju själv, när du frågar vart ska jag stå. Mm. Ja, pff, jag vet inte, jag måste liksom Ta ett varv i backen och, och när jag tänker på ett visst sätt som inte jag kan liksom föra över till det, det finns ju inga siffror på hur jag tänker. Mm. Det är ju bara för att jag har tagit ungefär 200 000 bilder de senaste fem åren som jag vet vad som blir bra och inte blir bra. Mm. Och I alla sorters väder, i alla sorters väder, <laughs> så vet jag vad som funkar och inte funkar, mm. Mm. mer eller mindre. Och där tror jag många inte riktigt är med på att man måste ta bilder och ta dåliga, dåliga bilder för att lära sig. Liksom. Mm. Och mm. slutgiltigt då, tänker jag att med ett kort produktnamn, det måste ju vara en värsting. Berätta. Uh, ja, här har vi en värsting som är väldigt En är mink. två värstingar ja, Det är s 5 jag tänker på nämligen. Ja, det är den vi har haft med lite grann. Uh, det är då en fullformatskamera. Uh, men den är väldigt litet hus för att vara fullformat. Till och med lite mindre än GH5. Ja, och väldigt lätt. Mm. Kontra vissa andra stora fullformatskameror. Jag är ju för dålig på tekniken så Martin får ta över exakt vad som särskiljer dem båda. Mm. Båda är ju väldigt videoorienterade men båda är också fullfjädrade stillbildskameror. När det gäller s 5 då så tack vare att den har fullformatssensorn som är dubbelt så stor kan man säga som GH5, så är den lite lättare att jobba med som, som fotograf, som stillbildsfotograf. Okay. Just för det att man har en större sensor, man har lättare för att få till det här som vi pratade om ett kort skärpedjup. Framförallt kanske när man inte nödvändigtvis använder teleoptik. Det är lite grann som nyckeln sitter i dyrare kameror, dyrare optik. Att när du ska ta någonting på ganska vid vinkel och ändå vill separera ditt motiv mot bakgrunden eller förgrunden. Det är där verkligen som man har, kan, kan dra nytta av den här lite större sensorn. Eh, men ytterligare där skulle jag säga att du kan komma dit hem med en g 5 också. Men du behöver lite dyrare optik eller du, du behöver finare optik. Mm. Medan på Full frame så kan man ibland klara sig undan lite grann mm. på traven med en standardoptik, 2470 eller en 7200 eller en... 2405. För man har en större sensor bakom så att du kan lättare få till det här blurret som du har på bakgrunden. Just det. Och även lite lättare ibland att jobba med olika ljus för det som är svårt generellt för alla typer av kameror oavsett märken eller alltifrån iPhone hela vägen upp hit så är det ju alltid mest påfrestningar eller svårast att få till mycket kontrast. När du har extremt mycket solsken, vitt, vit snö och mörka svarta skuggor. Det är där man då tittar mot de lite större sensorerna. För att få in hela det här omfånget och inte behöva ta bort något. Ja. Liksom. Sen finns det ett gäng det är ingångar, utgångar för diverse bildkablar och så som inte kommer alls med de mindre kamerorna. Men det är ju liksom mm. en, en produktion som där liksom jobbar med reklamfilm och grejer som och det är ju kanske inte direkt konsumentens det man, det man säljer in hos någon. så. Mm. Eh, men det man också betalar för är ju, som vi har gått in på innan, hur, hur tåliga de är. Och jag tänkte Axel ute ska få dra igång en film. Eh, en kamera som vi har faktiskt också använt. Ja, don't try this at home är väl liksom medskicket jag kan bjuda på. Ja, eh, det är ju en, därför man betalar också, för att det ska hålla. Liksom. Eh, det håller inte med de med mindre kamerorna Inte bara därför priset, men det kanske kan vara svårt att förstå. Liksom, varför ska jag betala 40 000 för en kamera när jag kan köpa någonting för 5? Eh, ja, för att du kan ha den i en eldkastare. <laughs> bara en sån sak? <laughs> bara en sån grej. Eh, men ja, med det sagt så det gäller att hitta en kamera som, som passar sitt egna ändamål. och ja. Ta mycket bilder för att lära sig hur kameran funkar. För att det är svårt också att säga så här. Jag vet ju när vi har varit ute och jag ska försöka förklara. Så bara, ja, just det, för Har man aldrig tagit bilder så, så pratar man inte samma språk riktigt. <laughs> <laughs> så att det, det gäller att ta många bilder för att sen kunna se dem i datorn. Och förstå att, ja, just det. När jag gjorde så där, då blir det ju så. Men om jag gör så i den här situationen, då får jag ut det jag vill. Mm. Um, det ja. och även att konsumera mycket bild överhuvudtaget faktiskt, tycker jag. För min egen del som jobbat mycket som fotograf också. Det, det var där jag lärde mig mest från början och än idag, hela tiden. För jag måste utveckla mig själv hela tiden och det måste alla fotografer göra. Och det är att, att inte bara liksom låsa in sig i sin egen bubbla utan även konsumera mycket bild och liksom hitta sin egen inspiration utav det. Mm. Det skulle jag säga ja. jättebra mm. tips sådär liksom, för att komma igång. Vi har en rackare kvar, eller hur? Nej, jag tror vi är klara där. Bra. Det är terminologi som jag är ute efter. Men ja. jag tänkte fundera på ifall jag vill lära mig mer om det här. Säg att jag, jag går i köptankar eller jag vill bara utveckla mitt fotograferande. Har du något tips på hur jag kan liksom förkovra mig och lära mig mer? Har du några, vart ska jag vända mig? Det finns ju väldigt mycket bra eh, kurser och eh, tutorials på Youtube idag. Där man kan hitta jättemycket. Vi har ju någonting som heter Lumix Academy. Där man kan då eh, hitta, vi har även eh, faktiskt i England så har vi jätteduktiga killar och tjejer som gör eh, videos kontinuerligt med eh, eh, nytt material hela tiden. Nya modeller och så. Eh, och Vi har även Lumix Nordic, vår eh, youtube-kanal mm. som jag driver hemma i min källare i Dingle. <laughs> eh, och, eh, söker man lite grann på kamera tutorials liksom och modellnamnet så hittar man ganska mycket. Så det finns ja. gott om en tips idag. Mm. Har du några tips du vill bjuda med? Eh, nej, det är väl det jag sa innan. Ta mycket bilder för att få en förståelse om hur, hur bildspråket, om man får säga så, funkar. Mm. Eh, och det kommer man, även fast man inte kommer få en så här, ”aha”, du kommer lära dig även fast du kanske inte vet det. Mm. Eh, genom att ta egna bilder och, och kolla på dem. Bra. men då tänker jag att vi kanske kan ta och länka till uh, din studio mm. i, uh, ja, hemma i Dingle liksom, om man vi vill lära sig mer. Det ja. kan vi väl lägga ja. till i koppen. Mm. Det får vara slutordet. Vi tackar så hemskt mycket för att ni har tittat. Så nu är det bara ut och fota och fråga Martin, fotoguren, <laughs> när ni behöver hjälp för det kommer jag att göra. Ja, ha det så gott så ses vi. Tack så mycket. Hej. Hej då.